Tjena allihopa, det var Nilsen här igen. Idag så gör vi likadant som förra gången, lite rabonas finter men också lite vanliga skott. Här har vi målet 11. Så vi får se att jag hoppas jag målar. Två bollar med mig idag. En Adidas boll och en Nike boll som förra gången. Får hoppas det här går nu då, idag. Lägger kameran här då. Som vanligt. Morgon i mitten in dag. Våra bonat. Börjar med den här då. Han blir nu mål på. Och den blir nu mål på.
Nu ska jag bjuda på en bissa här. Hoppas det fungerar. Sista rabonen innan jag drar. Vissan blev lite misslyckad som sagt. Men misslyckande får man ju alltid göra ibland. Nu ska vi se det. Fan, det blir bättre nästa gång. Så ska jag säga ett par ord till en viktig person till mig. Bland annat en tjej. Jag vet vem hon är. I alla fall, jag ska ställa upp kameran. Sista innan jag drar. Det får bli som det blir. Det gick över den här gången. Inte så bra avslutning. Bättre lycka nästa gång kan man säga. I alla fall. Amanda, du är världens vackraste och bästa flickvän ever. Jag hoppas verkligen att vi blir här tillsammans ett bra tag till. I love you. Puss till dig och hälsning till alla andra som har kollat på denna film. Tack för att ni kollade i alla fall. Ha det så bra. Syns någon annan dag. Hej.